Efter många år i yrket så är det dags för ytterligare en seriepremiär. Hur är dina känslor inför den? Väldigt goa. Jag tycker att vi har förberett oss på ett riktigt bra sätt. Vi har haft en riktigt bra försäsong. Om vi bortser från det här som vi har pratat nog om nu med våra skador som vi haft, så har vi haft en bra försäsong. Tränat bra, tränat mycket, tränat tufft. Haft mycket i matcherna som vi har känt att vi har utvecklat en hel del saker som där vi har fått svar på att det här kan vi inte göra så, vi måste göra så istället. Så att det har varit en hel del bra läring i försäsongsmatcherna som vi då tar med oss såklart in i säsongen. Och dessutom har vi börjat få tillbaka fler och fler spelare nu. Så att, nej, så som sagt, som helhet så känner vi oss väldigt väl förberedda och väldigt, väldigt inspirerande och stimulerande. Och match med ett fantastiskt perfekt mindset inför den här matchen med Hammarby borta. Vi kan åka upp där och det blir fullsatt och vi har allt att vinna egentligen helt och hållet. Så att, jättebra, god känsla. Alla killar som ska med upp har inte upplevt lika många premiärer som du har. Vissa av dem har aldrig spelat inför så stor publik som det kommer vara imorgon. Hur har ni jobbat för att förbereda dem inför allt det som sker runt om planen, kan man säga? Ja, det är en bra fråga. Vi har faktiskt pratat lite grann om det, just det här. Det är lite speciellt med Tele 2. Det är väldigt snabbt konstgräs. Bollen går väldigt fort. Det blir väldigt högt tempo ofta i matcherna där. Och sen såklart att dynamiken och trycket som blir där inne när det är fullsatt 30-31 000, det skapar ju en miljö där inne som är egentligen någonting som man bara ska älska och bara sträva efter att få uppleva så många gånger som möjligt. Och vi har pratat en hel del om att det är viktigt att vi kan hitta stimulans och inspiration även i motståndarlagets supportras agerande. Så desto mer tryck som Bayern klacken kan skapa där inne, desto mer stimulans ska vi själva känna av det också. Så att vi inspireras och kan hitta energi från det lika mycket som att det, även att de hejar på Hammarby, så kan vi få en energi av den akustiken som skapas där inne. Så att, sen är det viktigt också med kommunikationen. Det är inte så lätt att prata med varandra på samma sätt. Kroppsspråk är väldigt viktigt. Signalsystem mellan spelarna på olika sätt att visa ett kroppsspråk mot varandra när man har saker som man behöver lyfta eller positiv förstärkning eller någonting, så är kroppsspråket väldigt viktigt också när man kanske inte kan prata med varandra på samma sätt. Att använda eventuella avbrott och så vidare till att gå samman och kommunicera om man nu behöver det, om man inte kan prata med varandra lika mycket under planen som man kan göra i en match där det är mindre publik. Så att, vi har lagt lite krut på det också, men inte så jättemycket, men lite grann, absolut. Det är första gången i år som du kan välja och vraka mellan väldigt många spelare. Ett lyxproblem kan det ses som. Hur har du tänkt kring, eller ni, kring lagtrupputtagningen? Ja, så som, precis som du säger, så har vi ju haft en oftast nästan alltid någon eller några från U19 med i truppen nu. Och nu har vi fler spelare så att säga friska i A-truppen och än vad det finns platser, kan man säga, i bussen på väg upp till Hammarby. Och det är såklart, det är ju för lagets del är det ju väldigt positivt såklart att vi har mycket folk att välja på och så vidare. Många som är kommit tillbaka nu och som har varit skadade tidigare. Det är egentligen enkelt svar på det. Vi tar ut de 19 spelare som vi tror har störst chans att vinna mot Hammarby. Det är egentligen det enklaste svaret. Sen är det ju, när man gräver lite på den frågan, så är det såklart startelvan. Vilken startelva tror vi kan göra den bästa prestationen med? På bänken är det också en hel del konkurrens mellan så att säga, bänk och läktaren då, om man säger så. Och där är också viktigt att vi får mer en bänk som gör att vi har spelare att kunna sätta in från, med många olika scenarier på om vi behöver öka trycket offensivt eller behöver säkra hem defensivt lite grann. Om vi har skadetäckning på alla olika positioner då, från målvakt hela vägen ända upp till nummer 9 positionen. Och där har det varit ett stort pussel. Det har nog kanske varit mera diskussioner i tränarstaben egentligen om bänken eller om startelvan, för det är väldigt jämnt och väldigt tajt där, och några spelare som ju säkert hade hoppats på kanske till och med få starta kanske inte ens är med i bussen upp, och det är hård konkurrens och tufft, men det är någonstans part of the game som alla får lära sig att leva med om man är med i den här världen. Avslutningsvis, det pratas mycket om trycket, om fullsatt, om 30 000, men alla de är ju faktiskt inte bajare. Där kommer vara en hel del HIF-supportrar på plats också. Vad har ni att hälsa till dem? Att de syns, att de hörs,
att de tar fighten så gott det går. Även om de är i nummer ett underläge så brukar HF-klacken kunna ta fighten mot väldigt, väldigt många. Alltså observera då, verbala fighter mot väldigt många andra klackar på bortaplan. Så att jag hoppas att de verkligen visar sig och hörs på bästa sätt och syns också för den delen. Och så hoppas vi att vi kan göra en prestation som de kan åka hem sen och vara stolt över för HF imorgon.